Hej! Jag heter Eskil Forsell och kommer från Karolinska Universitetssjukhuset och ska presentera vårt projekt Bevara som handlar om att balansera patientbehov med den bemanning vi har på plats och förstå vilken bemanning vi borde ha på plats. Så det är jättekul att vara här. Men jag tänkte att vi börjar med lite bakgrund så att ni förstår vad vi håller på med i vårt projekt och sen, eller vad vi försöker åstadkomma och sen hur vi försöker åstadkomma det. Så bakgrunden till Bevara är att två projekt, ett på Södersjukhuset i Stockholm och Karolinska Universitetssjukhuset, slog samman ungefär 2018. Det var för att de båda hade samma mål och det var att mäta vilket vårdbehov en patient som låg inne på en slutenvårdsavdelning hade. Och ett vårdbehov kan ju vara väldigt olika även för patienter som är inlagda för ungefär samma symptom. Eller samma anledning. Det kan ju vara till exempel beroende på om man kan röra sig väldigt lätt, så att det är lätt att duscha själv, eller om man behöver mycket hjälp. Sådär. Och det här är vårt syfte då, att försöka ta reda på vilket vårdbehov en patient har och göra det automatiskt via journalsystem, eftersom det minskar då den extra administrationsbördan som skulle kunna uppstå om man inte tar det via den befintliga datan. Ni ska få se lite hur vi gör det här. Och anledningen till att vi försöker göra det här är dels för att vi kan då, effektivisera resurshanteringen som det så fint heter, men helt enkelt att se till att vi har den bemanningen och den personal på de platser där de behövs vid ett visst tillfälle. Och det kommer ju då både göra att vi kan ge bättre vård, men också att arbetsbelastningen för personalen blir bättre eftersom man har kollegor där det behövs och man inte känner sig lika stressad förhoppningsvis. Och det här är vi som jobbar på projektet just nu. Vi är en blandad skara mellan Karolinska medarbetare i blått och Södersjukhus medarbetare i rött just här då. Men det är också många kliniker som ni ser och det tror jag, och det kommer vi återkomma till, är viktigt för att vi ska utveckla det på ett rätt sätt. Men jag är inte kliniker, jag är data scientist. Så ni får återkomma till oss på minglet om ni vill ha den andra delen av det här myntet, för det är ju verkligen tudelat. Dels en teknisk lösning, men förstås med en klinisk applikation. Så om man tänker tillbaks till det här med vårdbehov så är det ju egentligen ingenting nytt, utan det har funnits väldigt länge de här tankarna på att försöka ta reda på hur mycket behov som finns på en avdelning för att kunna då bemanna på rätt sätt. Och i litteraturen kallas det ofta nursing intensity om man läser på engelska. Men ett papper som jag tyckte gjorde en väldigt bra uppdelning av vilken skala man kan tänka på vårdbehov kring och liksom hur man kan mäta det var från det här pappret som ni ser längst ner till vänster. Och de börjar, allra längst till vänster så är det att man helt enkelt kör på en erfarenhet. Man har en känsla för vilket vårdbehov patienter på en viss avdelning brukar ha, vilken bemanning som brukar vara lagom och så kör man på det. Och sen allt eftersom vi går till höger kommer det bli en mer granulär, mer detaljerad uppskattning av vilket behov en patient eller en avdelning har. Så man kan tänka sig vad man jämför om vi nästa steg då att vi vet att ungefär avdelning 1 och 2 har lika typ av patienter. Avdelning 1 brukar klara sig på den här bemanningen, då borde det vara lagom för avdelning 2 etc. Man kan ha riktlinjer som är utvecklade för att man ska, på klinisk erfarenhet också då. Eller så kan man börja, nu är vi inne på mer då patientnivån här, där man börjar ungefär den här typen av patient. Man kan ha en patient som är inlagd för olika grova grupper av patienter. Liksom. Och så säger man att ja, men den här typen av patient behöver två sköterskor vid ett givet tillfälle. Den här behöver bara en sköterska och så vidare. Den detaljerade patienttypen, då är vi nere på att vi helt enkelt bedömer varje patient när hen läggs in eller en gång om dagen kanske. Och ger den en vårdbehovsbedömning då på någon slags skala. Och det här jobbar vi redan med idag på många avdelningar. Och sen det vi försöker åstadkomma här då, det är lätt för oss att säga, men det är väl det mest avancerade steget då som är när vi läser in den journaldata som vi redan journalför helt enkelt på patienten. Och det ökar ju träffsäkerheten i vilken bedömning vi gör, men det ökar ju också komplexiteten i verktyget. Så det är inte bara hur mycket personal som är lagom som vi försöker mäta, utan det är också var den personalen vi faktiskt har på plats borde vara. Ni kan tänka er att man har många avdelningar och beroende på vilka patienter som skrivs ut, läggs in, flyttas, så förändras det här vårdbehovet på olika avdelningar väldigt snabbt. Och om vi då inte uppmärksammar det eller har något objektivt sätt att jämföra behovet på olika avdelningar så är det svårt för oss att
helt enkelt flytta personal som kan jobba på flera avdelningar till de avdelningar där de behövs bäst. Så det är också en förhoppning med det här verktyget då, att det ska vara lättare att placera personal på de ställen där de kan göra mest nytta vid ett tillfälle för att avlasta och se till att det inte blir så onödigt tungt då för den personal som är på avdelningar där det har ett stort behov. Det är lite bakgrund. Nu tänkte jag mycket snabbt och övergripande gå igenom hur verktyget fungerar. Vi kan prata mer om det här på minglet förstås. Men i princip så tänker ni att vi har tre olika delar som kommer samman för att skapa då vår vårdbehovsbedömning i Bevara. Det första är att vi suger upp data från journalsystemet. Det här är som datan ser ut från en låtsaspatient på en låtsasavdelning. Men ni ser här att i princip så har vi en uppgift, en aktivitet som ska göras. Det är en sjuksköterska som ska byta bandage på den här patienten och vi har ett tidpunkt när det här ska hända. Det här är från journalsystemet Take Care som vi använder i Stockholm. Och ja, huvudsakligen använder i Stockholm. Och det här läggs in i en modul då som är övriga uppgifter. Men det kan vara typ byta bandage. Och sen tar vi också in data från provtagning, alltså prover som ska tas och vilka läkemedel som ska ordineras under dagen då. Och det här kombinerar vi med information om patienten som också journalförs, det är funktionsförmåga, alltså CATS, Norton, vilken ADL-bedömning en patient har. Och också behov av emotionellt stöd. Och båda de här är viktiga. Ni kan tänka er som i duschexemplet att det är mycket längre tid att duscha en patient som har svårt att röra sig själv. Och emotionellt stöd är till exempel att det kan vara mycket, ta mycket mer resurser att ta en spruta till exempel på en patient som är väldigt spruträdd. Så det där är någonting vi försöker fånga upp för att modellera då det vårdbehovet som en patient har. Och sen förstås på avdelningsnivå måste vi veta vilka patienter som ligger på avdelningen. Så där är det ena. Vi tar data från journalsystemet. Det andra steget som vi måste göra, det är att vi måste veta vilket behov som är associerat med en av de här aktiviteterna. Byta bandage till exempel. Och om man är data scientist så tänker man lätt att ja, men det mäter vi. Vi har massa data. Vet ni? Vi alla är datadrivna nu för tiden. Men det visar sig snabbt att vi har inte data som tillåter oss att göra pålitliga skattningar, för vi vet inte. Man skulle kunna tänka sig att vi uppskattar tid som en sköterska interagerar med patient och vilka uppgifter hen utförde och sen försöker ta ut ett vårdbehov från det. Men den datan har vi inte. Så att istället så har vi inom projektramen gjort ett väldigt utförligt arbete med att samla in enkäter till kliniker och helt enkelt frågat dem vad är vårdbehovet för uppgift A eller B. Och det här är då det som ger oss det behovet vi har. Och här ser ni lite exempel på hur vi har samlat in data. Det här är då i olika enkätsvar för att ta en dusch och duscha en patient med olika behov av hjälp helt enkelt. Alltså den här fysiska bedömningen från Norton. Och då har vi frågat om hur lång man uppskattar tidsåtgången för att duscha patienten. Och så får man svaret på en skala 1-10. Och det översätter vi då till en aggregerad poäng, ett vårdbehov för den här aktiviteten duscha. Och då per varje fysisk behov av hjälp här. Eller hur rör ni patienten? Och det tredje vi behöver göra, nu har vi så att säga vilket vårdbehov som en patient och därmed en avdelning har. Men vi för att veta om det är lagom och var personal borde vara måste vi också veta hur många som jobbar på den avdelningen. För att annars vet vi inte om det är lagom eller inte. Och därmed så tar vi också in bemanningsdata från vårt schemaläggningssystem. Så att vi vet att på den här avdelningen så jobbar det så många sköterskor, så många undersköterskor, sjuksköterskor. Och också vilken kompetens de har enligt. Vi har en kompetensstegssystem här som säger lite om ja, om man är helt ny eller om man har jobbat väldigt länge eller och inte bara det utan då det är ju en kompetens men då hur mycket man kan tänkas hinna med på en given tid liksom. Så med de här tre, journaldatan, behov per aktivitet och bemanningsdatan så skapar vi då vårt verktyg. Och ni ser här i princip då att journaldatan och behovet gör behov per aktivitet, gör det totala behovet och bemanningsdatan ger oss personalen. Och ja, vi är nästan där. Jag kommer visa på nästa slides lite exempel från våra pilotverktyg som vi har som vi tänker då ta till verksamheten och höra om det motsvarar den upplevelse de har på golvet när de, där de jobbar vid givet tillfälle.
Och därmed fortsätta utveckla det från att bli liksom verkligen användbart. Men vi är nästan hela vägen där. Så det här till exempel är från ett mycket tidigt utkast till hur det skulle kunna se ut. Om man tittar på hur det ser ut på en avdelning just nu. Vårdbehov per yrkesgrupp, vilka patienter som är inlagda och för en patient och också vilka aktiviteter som ska utföras under dagen eller som har legat med sedan länge då. Och vilket behov de är associerat med vid en viss tidpunkt. Så vi hoppas att det här ska vara då ett bra sätt att få en bedömning av ja, du. Mycket vårdbehov just nu, det kommer gå ner i framtiden. Och så. Det här är en testavdelning så att om datan ser lite konstig ut så är den nog lite konstig. Vi kan också titta på historiska trender, alltså hur har det sett ut på olika avdelningar över tid? Vad är cyklerna? Går det upp? Har vi trender och allt sånt där? Det här är inte riktigt lika färdigt, men det är ändå på riktig data. Och, ja. Sen säger det här bilden ju inte er någonting. Men det sista jag tänkte säga innan jag lämnar ordet vidare är några ord om vad vi har lärt oss under projektets gång. Som jag sa, de här projekten slog samman 2018, så vi har hållit på ett tag. Och kanske den största lärdomen vi har med oss är hur viktigt det är att arbeta nära verksamheten. Och det är ju av många anledningar, så att säga. Dels som icke-kliniker själv så vet jag hur svårt det kan vara att försöka utveckla någonting som man inte har så mycket domänexpertis inom. Man förstår inte riktigt vad man blir tillsagd tänkte jag säga. Nej, vad folk försöker förklara, vad personer som har erfarenheten försöker säga. Och också om man hamnar för långt bort så kan man jobba sig i en riktning där man upptäcker att det inte är där man borde vara och så där. Och det här bygger ju förstås på att man har en god kommunikationskanal, man har tillit och tilltro till att alla försöker göra det bra. Så att man vågar säga att någonting inte är färdigt eller att någonting kan vara fel. Och man är öppen för feedback kring att det är fel. Det kan kännas jobbigt om man har jobbat på något länge, men det här har varit väldigt viktigt. Och sen då, varför har vi hållit på sedan 2018? Ja, olika anledningar. Men dels, om du tittar högst upp till vänster, när det gäller dataåtkomsten, har det tagit oss väldigt lång tid att få tillgång till den här datan i realtid som vi vill ha. Den har antingen inte funnits tillgänglig eller inte varit tillgänglig till oss. Vi har fått köpa in utveckling och vi har fått offerter som jag inte ens vågar berätta om vad de låg på från början. Men det tog väldigt lång tid att jobba fram till punkten vi kunde ha datan. Andra är att vi har jobbat inom olika initiativ som sedan har lagts ner på grund av att det har omprioriterats på högre nivåer. Så att ni ser där i början så hade vi ett internt projekt som gick ut på att skapa sammanhållen projektportfölj. Det tog väldigt mycket kraft för projektet att liksom passa in i den mallen tills det lades ner där i 2019. Vi samarbetade också med Philips under pandemin. Det var bra men också ansträngande eftersom de inte visste vilken kontext vi jobbade i. Tills de lämnade för att de ville prioritera sin kärnverksamhet och sådär. Så det har varit lite utmanande. Två bra saker som har hänt av många under projektets gång har varit vår kontakt med informatiker 2020 som vi kanske inte förstod att vi behövde. Men när vi väl fick den kontakten så insåg vi vilken kompetens de sitter på just för att kunna hantera, förklara och strukturera de här datamängderna som kommer in från journalsystemet. Och nu i år när vi kunde stärka vårt samarbete med IT där jag sitter och ja, projektet så som det såg ut innan. Just för att liksom ha den här närmare och snabbare dialogen kring vad som behövs göras och hur vi ska göra det. Slutligen också, vilken resurser vi har haft i projektet har varierat väldigt mycket under resans gång. I början så fanns det förstås ett stort momentum. Vi gjorde enkäter, hade workshops och expertgrupper. Så det är mycket av den här datainsamlingen som vi fortfarande använder och det är mycket värdefull. Men under pandemin av förklarliga skäl så gick de resurserna vi hade tillgängliga ner. Och som jag sa där, att under när vi samarbetade med Philips var det också en stort jobb att översätta den verklighet vi mötte, eller våra kliniker mötte, till Philips som ju inte ens satt i Sverige då, vi hade som samarbetspartners. Nu är vi en mindre arbetsgrupp och har ett gott momentum och vi hoppas att vårt mål är att ta det här till verksamheten innan årets slut och kunna sitta ner och ja, helt enkelt bolla vad som känns bra och vad som behöver utvecklas vidare. Så det var allt jag hade för idag. Tack så mycket för att jag har fått en chans att presentera det och kom gärna och mingla med oss senare. Tack så mycket.